Sly fungerar ju så att det är i början på träd och det innebär att de inte vissnar ner efter varje säsong på vintern, vilket gräs och ettåriga örter gör. Så där man slår dem eller kapar dem, där lämnar man dem och så kommer de fortsätta växa. Den här aspslyet slogs ju här förra året. Där. Och sen har det växt årsskott upp så här. Det innebär att slår man slyet så här högt upp, så nästa år så har man det här att brottas med. Och då innebär det, fortsätter man ta det med lien så kanske man kapar det här uppe nästa år. Och sen nästa år kapar man det här uppe och nästa år här uppe. Så det blir liksom bara längre och längre och det blir jobbigare och jobbigare och de kommer bli tjockare och tjockare nere i basen där man egentligen vill gå med lien. Just aspsly kan ju funka om man varje år tar det extremt kort i basen, så kan man hålla efter det väldigt länge genom bara lien. Men annars är ju det här där vi eftersträvar. Få upp saker med rötter, skada dem så mycket som möjligt. Inte få upp alla rötter, men liksom under tillväxtpunkten och orsaka skador. På aspsly som vi här på Västra Hargsängen har ett jättestort uppslag av, så kör vi i år bort dem med lilla bladhackan. Och då kan man stå upprätt och köra så här. Hugga tag och så kan man ibland bända upp. Ibland får man tag om roten och kan bända upp den. Där var roten, titta. Så. Då har man orsakat stor skada och fått upp dem med rötterna. Så, ska vi se om vi kan ta till. Här. De här är jätteenkla att bara gå och köra med en hand och bara ta så. För man kan gå upprätt med lilla bladhackan. Tar man istället typ aspsly med yxan eller något annat sly, så är det en fördel att sitta ner och jobba hugga mycket neråt. Man kan ta tag med ena handen. Hugga. Där ser jag att jag har en rot. Misshandlar den lite. Så. Och många vill ju ha en busklie till det här, men jag tycker det är så himla värdelöst. En lie tar ju aldrig de här slyt på ett vettigt sätt liksom. Det kapar ju en bit upp och det kommer fortsätta växa och det blir fina snitt. Man vill ju orsaka skada. Lite klenare sådana aspsly, framförallt aspsly, för de är väldigt mjuka. De går ju bra att slå med lien. Och då ska man verkligen inte tänka på att man ska slå dem högt, utan man ska ta dem så lågt ner man bara kan sådär. För då är de i princip jämnade med marken och det går bra att slå dem nästa år och nästa år och nästa år också kanske. Bara man fortsätter hålla den här låga stubben. Så fort man missar något år eller två, då är man ju uppe här med stubben och sen kommer det nya höga skott. Och då får man lite mer problem. Utmärkt ställe för lilla bladhackan. Det här är en äng vi har slagit i kanske 10 år, men sen är det en asp som har avverkats här på lite fel sätt och då får vi brottas med den här skiten. Så de här slog vi väl förra året en del, men nu måste vi, de är så grova liksom, så vi måste ta dem med. Det här är perfekt, då kan man liksom bända den bakåt, bladhackan så här då. Får man upp en liten del av roten så här. Och sen superbra att bara köra enhandsgrepp så. Det går fort som fasen. Ibland får man med roten, ibland inte. Men alltid under marknivå. Ja just det, här ser man ju, kolla här. Förra året är de ju tagna med lien här uppe. Och det är ju typiskt då, det går att slå dem ett år med lien. Oavsett om man kör en busklie eller vanlig lien. Men år nummer 2 är det liksom svårt att kapa dem precis här nere. Och särskilt om man skulle komma med en nyknackad lie så är det, då blir det bara sopor om man försöker köra med det längs med marken här. För då har man ju inte heller en skärande vinkel, utan då slår man ju rakt över dem. Så upp med roten och förstör bara.